Du ska bli pappa snart, hur känns det? Det känns fantastiskt, det största som har hänt mig i mitt liv. När smäller det då? Bara Gud vet. Men när är det ungefär planerat? Planerade ankomstdatum, det är imorgon. Är det så? Andra. För mig är det, för mig är det här bra tajmingen till landslaget nu, för då är jag så pass nära. Liksom, att, annars hade det tagit mig 10 timmar hem från Spanien. Liksom, så för mig är det positivt. Men som sagt, hon är så pass stark. Det är en av de starkaste människorna jag känner. Så att, hon är grym. Men telefonen är inte på ljudlös som den brukar vara. Om samtalet kommer en halvtimme innan avspark på tisdag, drar du då? Ja, 100%. Alltså det här är det största jag varit med om. Och om Gud bestämmer att det ska födas precis under den tiden, de 2 timmarna matchen är, då är det bestämt. Men det är mitt kött och blod som ska födas. Det är ett mirakel.